Tänk om vetenskapen står inför nya genombrott. Något som kan förbättra livet för varje människa på jorden. Tänk om du kan hjälpa till. Målet med dessa experiment är att få människor att leva längre, friskare och lyckligare liv. För att åstadkomma detta måste ett stort antal åldersskyddande läkemedel, så kallade year protectors, molekyler och genterapier utvärderas för att se att de är säkra att användas. Inom ett årtionde kommer vi se konkreta användningsområden, kommer se en explosionsartad ökning av effektiva livsförlängningstekniker. Kom ihåg att i genomsnitt tar det 12-17 år och många miljarder dollar för att ett läkemedel ska godkännas av regeringar. De flesta av dessa utan den sjukdomen som behandlas. Denna forskning kommer att ge frukt under kommande år genom att ge forskare och konsumenter information för att attackera grundorsakerna och stoppa ett stort antal sjukdomar i tidigt skede. Just nu finns det väldigt få studier på livslängd och den friska livslängden som startats. Utan beslut i rätt riktning kommer detta inte ändras inom den närmaste framtiden. För sent för de miljarder människor som är i desperat behov av nya behandlingar och terapier. Hittills har endast en av 10 av de mest lovande substanserna som identifierats av gerontologiexperter blivit tillräckligt testade för att anses ha god evidens. Detta är fruktansvärt långsamma framsteg. Men ett internationellt team med forskare, 3 laboratorier, ett extraordinärt team med forskare och aktivister kommer att ha ett betydande inflytande i området regenerativ medicin. Är detta möjligt? Kan vetenskapen förlänga ungdomlig vigör? 1993 dubblade Kim Moon och hennes grupp livslängden på metoder. De behöll sin vitalitet under sin extra tid. År 2008 upptäcktes en mutation av Ayadevara och gruppen som multiplicerade med metodernas maximala genomsnittliga livslängd 10-fald. Samma år lyckades Bartke och hans grupp öka livslängden hos möss med 50%. Ängsdvärgmöss, denna livstid kunde man senare förlänga med ytterligare 20% genom kalorirestriktion. De goda nyheterna är att dessa möss är mycket lika oss. Nästan 99% av gener hos möss har mänsklig motsvarighet. Biologer har redan identifierat ett dussintal gener som är relaterade till att bibehålla hälsa och välmående. Exempelvis S93-33 0200 är kopplat till minskad risk för hjärtsjukdom, cancer och för tidig död i statistiskt betydande relevans. Genom att testa dessa gener hos möss kan vi se hur viktiga det är för mänsklig hälsa. Semolyter, quercetin och dasanitin kan ta bort föråldrade celler. Celler som visar tecken på åldrande och ställer till med problem. Det spelar en roll i utvecklandet av cancer, hjärt- och kärlsjukdom, diabetes, Alzheimer och övrig demens. Genom att visa hur effektivt forskning inom åldrande kan göras och hur snabbt dessa experiment kan ge resultat hoppas vi att kunna göra upprepningsbara genombrott inom medicinsk forskning. Men också kunna ändra folks attityd till forskning inom livsförlängning. Vi blir alla äldre, men vi måste inte åldras.